The Jinx. Hallå, The Jinx, och välkomna till den stora ön, eller Skybeast som modpacket heter. Ah, det rinner ur min mun. Hörrni, idag så ska vi göra lite roliga saker. Vi ska försöka få till någon slags mobfam av något slag. Frågan är bara hur vi ska göra den. Jag har gjort en temporär som jag nu har tagit bort, men det kommer ungefär bli ungefär en sån som jag har gjort redan. Men lite moderniserad. Jag ska förklara. Hörrni, gillar ni serien? Glöm i så fall inte prenumerera, glöm inte att ge en tumme upp och glöm inte ringklockan. Hörrni, så här. Det är natt nu och då spånas det monster. Och alla gubbar jag hittat, player head, det är Dinnerbone. Ser ni att Dinnerbone och Softies är sjukt lika? Det är sjukt lika, och ni som inte vet vem Dinnerbone är, en av utvecklarna till Minecraft. Men, väldigt lika. Sen har vi det är jättekostigt, här är mina huvuden i alla fall. Men, så här. Här borta hade jag en liten platå. Jag gjorde en... jag trodde jag skulle ramla ut. Jag gjorde en väg rakt ut och så. Och sen byggde jag en stor jätteplatta där. Och sen grävde jag ner mig en bit. Så att mobsen som spårar på plattan ramlar ner här. Och sen står jag här och slår dem med svärdet. Vi ska göra något liknande. Men vi har en liten twist. Jag ska inte slå dem med svärdet. Så att... Spike lag. Boink. Sådär. Så, då ska vi se. Om vi då tar... Hur går det med den där? Titta där. Och hur går det med er? Vi behöver nämligen ha lite järn. Men det kommer lösa sig. Så, där. Hur har vi oss med den där? Men det ser bra ut. Vi tar ettan där så... Vi får alla dessa godsaker. Nu är det så att ramla ut igen. Men, om vi gör så där. Jag skulle vilja ha... Jo. Om vi går ut en bit så här. Så, och sen kan vi då använda den här istället. Så. Där. Och sen så ska vi då, jag tänker mig att vi ska ha någon slags collection chamber här, så att den här ger ju, om vi då tittar F3, när vi kan trycka F7 så ser vi var de börjar spånas, så det som är gult här, det är där de kommer spånas, så att om vi börjar, här ska de då ramla ner tänker jag, eller ska de ramla ner här? De börjar ramla ner där. Och sen kommer de ju... Nej! Vet ni vad? Vi tar bort den. Och den. Så där. Om de ramlar ner här. Det här tror jag kommer bli bra. Så att det kommer vara spåning i ytan. Vi vill inte ha några spindlar på den här. Men den här. De är inte slut än. Så ja. Thank you. Så om vi då tar en jättestor platå. Så. Hur långt? Den gick en utanför. Men det blir skitbra. För jag vill ju då att... Aj! Varför gjorde jag så? Det går nästan fortare. Jag tror att det går fortare. Och göra så här. Så ja. Så jag lägger min sån. Och sen tar vi de här. Nej men! Den ska vi ha. Den. Så. Där ja. Så börjar vi om istället. Så det. Och så ska vi ta bort den där också. Alltså ibland förstår jag inte på mig själv faktiskt.
Så att om vi då tar den där. Smack. Rooney. Boom. Shackle. Inte mer nu. Inte mer nu. Och så där. Nu ramlar de bort. Okej. Skitsamma. Vi ser hur långt vi kan dra den här. Så. Där. Jag vill ju ha ett en del där de ska liksom inte kunna. De måste ta sig hitåt. Eller hit här. För att de ska ramla ner. Då ska de ramla ner här. Och då är frågan om vi skulle kunna sätta staket runt den där. Så då börjar vi då i 30. Så. Det borde räcka. Så här tänker jag nämligen. Om vi då har staket här. För de ska ju gå ner här. Ska de komma in och ramla ner. Och dö. Så nu kommer vi förlora lite spårningsyta. Men jag tror ta med tusen att den här spårningsytan inte kommer göra någonting. För de kommer spånas här. Och så kommer de ramla ner här. Det kommer bli skitbra. Det kommer bli så jäkla bra. Och då tänker jag mig så här. Hur tusan gör vi detta? Jo, vi kastar ner vatten. Hur mycket? Vi har 8 stycken sådana bara. 8 stycken! Så där. Så. Och så nu, snart börjar ju de komma också. Det är mitt på den dagen här nu. Så det är sip. Så att om vi då gör. Kom igen. Kom igen. Ta botten. Tackar. Den. 1, 2, 3. 1, 2. Så där blir skitbra. Där. Och så ska vi då göra likadant där. Så att den så. Där. Titta. Och då har vi ju. Så att vi kan. Kan vi sätta där. Så. Så. Där. Frågan är, hur ska vi få dem till att inte spånas på den här? Jo, vi sätter sådana där. Men då kommer de inte. Står vi här så ser de inte oss. Men står vi här så kommer de att se oss. Så att det kommer nog vara sak samma faktiskt. Men sen ska vi då sätta sån. Där och där. Där. Boom, boom och boom. Det där blir skitbra ju. Så då kommer de ramla ner här nere. Men inte där uppe. Det kommer inte spånas något där. Det kommer inte spånas någonting på dem där. Jag tror det kommer skitbra. Men vi behöver ha en sak till. Och det är ju... hur ser det ut med den där? Vi har lite grejer har vi. Till den där. Så. Och sen tar vi den här. Och det. Och så. Smack. Hello. Hur många har vi? Det ska vara 4 stycken här och det är det. Bra. Och då har vi 8 stycken. Det innebär att vi har 58 sådana. Ooh, den här med. Bam. Hur många fick vi? 8 stycken bara. Sådär. Boom. Så det vi behöver göra nu är att vi behöver ha lite järn. För varför behöver vi järn? Jo, därför att vi behöver göra... Såna här spikes. Powered by redstone. Damage on contact. Cursed spikes. Powered by redstone. Curses on contact. Powered by redstone. Burns on contact. Vi ska inte bränna dem. Utan vi ska bara göra dem här. Så att vi behöver ha massor med järn. Järn kan vi ju få. Oopsie daisy. Genom den här. Om vi då kastar in. Vart är de vägen? Ja, de är ju där ju.
Där. Så vi lägger vi in dem där. Och sen kör vi den här. Då har vi 50% chans att vi får järn. Så att den här ska jag ju då trycka mig igenom. Ska vi se hur många järn vi får. Jag behöver ha 3 järn block. Det är 27 stycken. Plus 6 stycken för att få järn fences eller järn iron bars. Så att det blir 33 stycken järn. Det är 22. Så att det här det är, känner att det här kommer. Vi kommer få det här. Underbart. Hur många har vi kvar? 28 stycken. Vi har 30 stycken. Det gick ju skitfort ju. Jag trodde att jag skulle få behöva pausa här. Men icke sa Nicke. 34 stycken. Nice. Så att vi börjar med de där. Så där. En över. Sen behöver vi ha en redstone. Och det vet jag att vi har där. Så. Boom. Det hade varit rätt nice om vi kunde få det här till att funka. Så. Och då tänker ni, men Jinx, hur fast ska du få upp grejerna här nerifrån då? Jag vet inte än. Jag vet faktiskt inte. Vad är frågan? Jag måste nog fasen ta upp dem igen. Och sen göra så här. Det blir skitbra. Och det håller på att gå ner här borta med nu. Så att vi behöver göra vi behöver ha pinna. Där. Schmack, boink. Så. 1, 2, 3, 4. 5, 6 stycken. Så. Där tror jag vi stannar där så länge. För vi behöver nämligen sätta ner de här. Där. Inte där. Woo! Så, tack. Så. Där har vi dem. Så. Och sen de här. Vänta lite nu. State on. Funkar inte den då? Vi märker det. Så. Där. Sen behöver vi ha en sak till. En liten sak till. Vi har det här. Shit, vad rädd jag blev. Men när vi nu är så här långt borta. Så bör ju faktiskt. Så. Då har vi 4 stycken. Vi behöver ha 6 stycken. Nu har vi en Sombert där borta. Han kommer ju stanna precis här nu. Borde jag. Så. Jag vill ju faktiskt ha ner. Så. Så ja. Men. Vi fick inga block. Därifrån. Då kanske vi måste slå dem ändå. Men anledningen till att jag vill ha materialet är ju för att jag vill kunna röka ur dem här. Så att vi har ju dem där. Det här, vi behöver ha 4 stycken. 2, 3, 4. Så. Och varför behöver vi ha det då? Jo, därför att när vi gör de här så får vi läder. Vi har ju en sån här smoker, nämligen den här. Vi behöver göra en sån. Och en campfire. Men vi behöver ha 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Så att vi behöver ha en till. Så. Där. Det är 5. Sen tror jag att vi ska ha mer såna. 1, 2, 3, 4. Där. Det är liksom de sombirdsarna som jag har fått till. Boink. Så.
Järn. Iron. Kan vi göra mer järn då? Oops! Daisy. Så. Där. Hur många järn var det vi behövde ha? Kan det vara 5 stycken eller någonting? Smoker. Den. 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken. Det här 3 stycken. Vi behöver ha en smoker, ni. Och det är ju en sån. Det är sticks och logs, va? 1, 2, 3. Har vi någonting? Vi kan kasta ut den. 1, 2, 3. 4 blev det där istället. Okej. Okay. Jag tror att det är något sånt. Jajamän. Vad ska vi kasta ut då? Så kasta ut dem. Då kan vi göra den. Och sen så har vi de det. Dashmack. Och varför ska vi göra en sån här då? Jo. Vi behöver göra en sådan. Och sen en sådan. Frågan är om vi får rök ur den här. Det får vi. Nice. Så om vi nu är inne i de här så kommer inte getingarna. Kolla här, vi har massor med mobs. Nej men du. Du bara gick. Ah, de går ju rakt över för tusan. De går ju rakt över. Vi måste ha 2 steg mellan där. Jag tänker inte stå här för att explota. Där dog han. Jo men titta! Grejerna finns där. Grejerna finns där. Det innebär ju att om vi... Vi gör så här. Vi gör en trappa ner här. Så och så. Då kan vi gå ner här. Frågan är om vi kan på något enkelt sätt hämta dem där. Jag vill ju. Ja, jag vet hur vi ska göra. Om vi gör så där, då kan de inte gå över. Och sen så måste vi... Den tar vi. Och då kommer vi hit. Och sen, för att de inte ska gå ut här, så tar vi slabsen. Oopsie daisy. Den. Så. Jag vet precis. Boom. Då kan jag, när vi går här nere, så kan jag snika här nere. Men jag kan inte få ut grejerna. Och det är för att jag har fullt inventoriet. Så att vi kastar ut den. De kan vi sammanfoga. Vi kan kasta ut dig. Dig. Så. Och då får vi grejerna. Och de kan inte gå ut här. Härifrån kan de inte gå ut. Det är bra. De kommer stå här uppe. Och bara dö. De kommer stå här och dö. Bara. Men i alla fall. Vi kan komma ner och få våra grejer. Men. Den här. Det var den vi skulle prata om. Vi gör flera saker samtidigt idag. Det är fantastiskt. Det är skitkul. Så då kan vi istället för att vi tänder den här. Som vi har här. Jag tror vi kan ta bort den just nu. Boom, så. Så då kan vi. Så. Då ska de. Då ska de inte attackera mig. Och det gör de inte. Och vi fick 8 stycken. Så om vi då går in i den här också här borta. Frågan om att vi behöver. Den kan vi ta bort. Så. Där. Titta! Nu kommer det ut. Det är fasen underbart. Men den där
Vår mobfarm, vår simpla mobfarm, det kan ju spånas här nere. Men det kan vi faktiskt ändra på. Det kan ändra på det. Om vi tar redstone. If we take some redstone and put it on here. Och så kan de inte spånas någonting där på. Och då skulle vi egentligen kunna haft en kill switch här. Istället för här borta. Så det ska jag fixa. För då kan vi stänga av den. Och sätta på den när vi vill. Men vi har en mobfarm. Vi kan få våra skal, skins och allting. Hörde, det var allt för idag. Gillar ni det här avsnittet idag? Glöm inte att prenumerera. Glöm inte att trycka upp och glöm inte ringklockan. Så ses vi i nästa avsnitt. Ha det bra. Hej då.